När jag började från allra första början, det var ju bara för att jag såg att det var fruktansvärt roligt. Och det var ju en rolig sport att se på, så jag provade på den lite grann. Ärligt talat, från början trodde jag faktiskt aldrig att jag skulle kunna bli någon förare. Men det, om man bara kämpar för någonting och bestämmer sig för att det ska gå, så går det absolut. Och det var för bara 4 år sedan som Mattias bestämde sig för att börja tävla i skotercross. Det är en sport som de allra flesta börjar med redan i tonåren, eftersom det kräver mycket träning för att komma upp till elitnivå. Men Mattias var nästan 30 år när han körde sin första tävling, och han sålde sig han ingen fördel med, i alla fall inte i det här sammanhanget. Jag får ju säkert träna betydligt hårdare för att hålla samma fysiska form som mina yngre medtävlande. Och som sagt, träningen, den är ju fruktansvärt viktig. Och så det ska väl vara det som en nackdel att jag får träna mer. Det är ingen sport du kan köpa dig till framgång, det är helt omöjligt. Du kan inte, om du är miljonär och tror att du kan köpa bästa skoter, den bästa grejen och sen gå ut och vinna tävlingar, det är fullkomligt omöjligt. Det finns inte, utan det ligger så fruktansvärt mycket träning bakom. Ja, det kanske inte ser så jobbigt ut när man står och tittar på, men faktum är att skotercrossförarna har minst lika bra fysik som elitidrottsmän inom till exempel hockeyn och friidrotten. Mattias tränar dagligen antingen konditionen eller styrkan, och det är just träningen som tagit honom dit han är idag. Han har vunnit en rad tävlingar här i Sverige, varit över till Duluth i norra USA och tävlat 2 gånger. Och nu senast vann han Rysslands största skotercross-tävling. Men uppmärksamheten och statusen som skotercrossen har i Ryssland och USA, den går inte att jämföra med Sverige. Ja, det är en helt annan sak. Det är sporten där, alltså deras toppförare, de blir behandlade som rockstjärnor. Alltså det är en väldigt accepterad sport. Vad ska man säga? De lever ju på det. Det är förarändarna i mittenskiktet som de livnär sig väldigt bra på. De tjänar otroligt stora pengar på det. Det är ju miljonbelopp i de större tävlingarna som X Games och så vidare. Det blir många timmar på Sveriges vägar, eftersom det är tävlingar i stort sett över hela landet och nästan varje helg under vintern. Och för att Mattias ska kunna hålla på med sporten, så krävs det en förstående familj och 2 kompisar som ställer upp som mekaniker under tävlingarna. Ja, det är ju A och O. Utan mekaniker är det inte möjligt. Inte köra på den här nivån i alla fall. Det långa hit är fruktansvärt fysiskt tungt, och den tid jag får mellan hiten är så viktig att försöka återhämta sig och äta rätt och få i så mycket kolhydrater och sådär. Sen det är ju ofta mycket reparationer på skotern och sådär som ska hinnas göra, så det ska jag aldrig hinna göra själv. Det är mycket långa resor. Ni har varit över till Ryssland, ni är i stort sett över hela Sverige. Hur är det att lägga ner så mycket tid på att vara mekaniker? Det är som sagt, det är som en livsstil. Alltså man åker iväg i stort sett varje torsdag eller fredag, är borta hela helgen. Och det är jävligt roligt. Kan du peka ut någon av resorna du varit på som är den största upplevelsen för dig? Ja, rent tävlingsmässigt och mekanikermässigt så måste det vara Rysslandsresan. Då körde vi 2 finaler. I första finalen vann ju Mattias. Och skoten gick tyvärr sönder. Så jag och den andra mekanikern, på 20 minuter hade vi bytt bogey. Säg en halvtimme, då hade vi gjort allting som behövdes. Alltså, jag kan säga adrenalinet jag hade just då. Jag var inte så trevlig mot min omgivning. Men när vi fick ihop det, han kom ut till andra final hit och vi tog hem hela tävlingen. Alltså, känslan är helt obeskrivlig. Skotercrossen har varit drabbad av många olyckor. Under nästan varje tävling kraschar någon. Det är inte alltid innebär att någon skadar sig, men det händer. Mattias har själv inte skadat sig allvarligt under någon tävling, men han har kraschat flera gånger med några mindre skador som påföljd. Men olyckorna inom sporten är inget som hämmat honom. Aldrig när man kör någonsin, det tänker man inte på alls överhuvudtaget. Visst, när det har varit någon allvarligare olycka och man har varit inblandad i den på ett eller annat sätt, så visst, när man sitter hemma själv och allt är lite lugnt så här efter en tävling, då kan man ju tänka på det, att det finns ju risker med det. Visst är det så. Om du skulle ge några råd till unga, både tjejer och killar som börjar med sporten eller som precis har börjat, vad ska man tänka på? Träna. Och slarva aldrig med träning, för det är det viktigaste. Och sen så måste man köra väldigt mycket också. Och inte ge upp. Det går, allting går om man bara bestämmer sig för det. Och verkligen lever ut och försöker.